Inte Lego. Jag är tillbaka, jag lovade det. Och här kommer uppföljningen av rapporten. Håll till godo. Men innan vi kör, klicka in på hemsidan, anmäl dig till nyhetsbrevet. Och du kan också gå till portföljavsnittet där Inte Lego har en alldeles egen sida med grafik uppdaterad. Och det jag tänkte gå igenom idag är följande. Jag går tillbaks till det finansiella. Jag pratade senast om kundfordringar, kundbetalningar, kassa och kredit. Och då har jag grävt djupare för att se vad som döljer sig bakom siffrorna och hur hälsosam affären de facto är. Sen till det här att gå från Duplo till Lego, att växa upp, handlar just nu väldigt mycket om bolagets trovärdighet. Är bolaget tydligt med vad det är som driver den här tillväxten? Vad är bevisat och vad behöver fortfarande bevisas i den här affären? Det ska vi bottna. Och sen värderingen. Uppdragsanalytikern Montega säger att de inte längre kan värdera bolaget baserat på den informationen bolaget delger. Så då ska vi prata lite om varför de inte kan göra det. Och då ställer man sig genast frågan, hur ska bolaget värderas då? Men låt oss börja med de här kundbetalningarna som jag har pratat om innan. Jag försökte förenkla det, för att så länge man kan förenkla är det bra. Men när man inte kan förenkla, då måste man gå på djupet. Och då blir det komplext. Och många av mina lyssnare kanske inte har resultat, balansräkning och kassaflöde som sin hobby eller sitt primära fokus. Vissa somnar ju kanske redan när man kommer till att prata om en rapport. Och det kan väl vara sunt att förstå lite finanser om man ska vara investerare i en aktie. Så det är väl en uppmaning till alla. Och om man tar då en resultaträkning, en balansräkning och en kassaflödesanalys, så räcker inte det för att beräkna kundbetalningar. I stabila bolag så är det ganska lätt att räkna ut. Men det går inte att veta exakt. Och därmed så finansvärlden, de tittar ju helst på det fria kassaflödet. Så att när jag förenklade kundbetalningarna så fanns det väl anledning utifrån allting som skedde i rapporten. Det var väldigt mycket fram och tillbaka här i rapporten i relation till beroenden kring de här frågorna som gör att det finns anledning att titta närmare på det. Och behöver man även komplettera det med information från bolaget. Det är ju egentligen enda sättet då att få informationen rätt. Och då blir ju nästa fråga då om huruvida man kan lita på informationen från bolaget. Men utifrån det finansiella perspektivet så får vi väl göra det. För det här ska ju också granskas sedermera av en revisor och så vidare. Och här är ett försök att beräkna de direkta kundbetalningarna. Och då kan vi titta på inbetalningarna. 24 miljoner kom in via teckningsoptioner och emission. Sen kommer 52 miljoner från EKN-finansiering, alltså Exportkreditnämnden. Och den här kan man också då diskutera, är det riktiga pengar? Det är klart det är riktiga pengar. Men det kommer också med frågeställningar kring vad innebär de villkoren och varför man behöver den här EKN-finansieringen. Men oavsett vad, 52 miljoner kronor in. Sen har vi Moviemed-affären, den här stora affären, 243 miljoner i Q3. I mina beräkningar och vad jag kommer fram till så har man inte fått in några inbetalningar på den. Utan när kvartalet var slut så låg 100% i kundfordringarna. Så inga pengar in, det är ju betalningsvillkor kopplat till den över 24 månader och det är ju inte troligt att ens en upfront payment kom in i kvartalet. Och sen kommer vi till den som verkligen går att ifrågasätta då. Vad är de riktiga kundbetalningarna? Om man exkluderar EKN och man tar bort Moviemed. Och den siffran, den måste man härleda fram. Eftersom den inte nämns explicit. Och då har jag kommit fram till 68 miljoner. Och därmed så har vi ett totalt inflöde av 144 miljoner. Sen tittar jag på ett utflöde. Och då finns det några saker man kan konstatera genom att titta i rapporten. Råmaterialkostnader, personalkostnader, investeringar, amorteringar. Och sen finns det en post som också är ett svart hål när det gäller att förstå hur den är nedbruten. För det finns något som heter övriga kostnader.
som inte totalt kommer innefatta flöde ut. Alltså det är bokföringstekniskt vad som är externa kostnader. Men vad som faktiskt har lämnat bolaget i ett negativt kassaflöde, det är svårt att stipulera. Men sen finns det också andra kostnader som man inte hittar under externa kostnader som gömmer sig i en kassaflödesanalys. Och det här måste man också då härleda fram för att komma fram till en siffra. Och då härleder jag den fram till 62 miljoner kronor i kostnader. Och då har man ju investerat i verksamheten, man har förlikats med någon part. Och så här. Det går ju att läsa sig till en massa saker som ser ut att ha kostat pengar. Och då kommer vi fram till den siffran. Och då skulle totalt utflöde då vara 101,3 miljoner. Och hur vet jag att de här härledningarna är korrekta? Jo, då måste jag göra en matchning. Jag måste matcha de här siffrorna mot faktorer som är kända. Och matchning nummer 1, den gör jag mot nettot i kassan. Kassan ökade med 47 miljoner. Så den här beräkningen, den stämmer med kassaförändringen. Den andra matchen jag försöker göra, det är att titta på kundfordringarna, att de nettoökar med Moviemed-affären. Moviemed-affären är diskonterad på grund av de här 24 månaders betalningsvillkoren. Så det är inte 243 miljoner, det är runt 174 miljoner kronor man lägger in där i kundfordringarna. Men samtidigt så minskar ju då kundfordringarna med mitt antagande om att det är 68 miljoner som har kommit in i kundbetalningar. Och sen samtidigt så gör man en nedskrivning av kundfordringar. Och det här ska vi hålla ögonen på. Vi vet inte hur stor den här nedskrivningen är. Man skriver ner den med ett belopp som är okänt. Så jag måste estimera den för att få en match mot kundfordringar. Och då kommer jag fram till att man har skrivit ner 4 miljoner. Kan vara ett annat belopp helt enkelt. Men då matchar även de här siffrorna mot kundfordringarna. Och sen gör jag en tredje matchning. Och det är att 52 miljoner från EKN och 68 miljoner från kundbetalningar. Det blir 120 miljoner. Och precis när kvartalet var slut, den 2 oktober närmare, så har Intellego skickat ett pressmeddelande. Där man skriver att kundbetalningarna var 120 miljoner. Så det jag gör här, det är en matchning. Och den som vill utmana den behöver göra en ganska sofistikerad räknemodell och hitta alternativ till den som matchar. Och det man skulle kunna utmana då är att information från bolaget inte går att lita på. Det vill säga att om bolaget inte får med sanning här om de här 120 miljonerna eller så vidare. Ja, men då har vi en helt annan frågeställning. Utan det jag försöker göra här, det är ju att matcha det som faktiskt är kommunicerat och komma fram till kundbetalningar. Och då blir det 68 miljoner som har kommit in i riktiga kundbetalningar. Så att det är min analys och det är min slutsats med förbehåll för att man måste härleda och alla svar ges inte i det här. Slutsatsen därmed, kundbetalningar, det är ett trubbigt mått för att värdera bolaget som jag har gjort här i några kvartal tidigare och även gjorde i klippet efter Q3. Nu har jag omarbetat utifrån den här väldigt mycket mer djuplodade analysen och kommit fram till vad de då var. Det går att estimera kundbetalningar, men det finns en risk att man missleds i den beräkningen och speciellt när man har höga kundfordringar som skrivs av då. Dessutom i fallet Intellego så är ju EBIT-värdering, den är ju helt satt ur spel. Och det är ju för att det ger väldigt mycket högre risk och missvisande värdering på grund av de här kundfordringarna. Jag skulle inte våga värdera det här bolaget på EBIT idag. Och tillväxtbolag kan inte heller alltid med rättvisa värderas på kassaflöde. För det är ju det som finansbranschen föredrar att titta på. Så varken EBIT eller kassaflöde är bra. Kundbetalningar är heller inte bra. Så att man behöver ju faktiskt titta på kombinationen av allt det här. Och det är det jag då har gjort. Men det konkluderar den delen. Och därmed så skulle man ju också då behöva titta på finansiella hälsan i stort. Q3-hälsan här. Det operationella kassaflödet. Titta på den gula stapeln här och ställ den mot kundfordringar, omsättning och EBIT. Det kommer ju inte in speciellt mycket pengar i relation till vad man då presenterar som omsättningstillväxt och vinsttillväxt. Om man dessutom tar bort investeringarna från det operationella kassaflödet,
Då har vi ett fritt kassaflöde på 30 miljoner. Och då vet vi också att den affär som är stabil, Daro, det är ju en traditionell industriverksamhet med väldigt stabil kundverksamhet över tid och taktar som en grundläggande finansiell trygghet för det här bolaget som totalitet. Ger stabilitet. Och då kan man också konkludera, jag har inte siffran exakt på vad Daro har i kundbetalningar, men säg att de taktar då runt 25 miljoner. Så får man dra av det från den siffra jag kom fram till på 68 då, för att komma fram till vad faktiskt grunda kärnaffären får in i kundbetalningar. Men tydligt är att Juvio och dosimetrar genererar väldigt begränsat kassaflöde i relation till rapporterad omsättning och rörelseresultat. Det kan vi konstatera med all säkerhet. Så, det finansiella, om vi ska konkludera den. Vad döljer sig bakom siffrorna? Hur hälsosam är egentligen affären? Ja, Daro är en stabil affär. Det är ett tillverkande bolag med lite annan profil än moderbolaget. Det förvärvades säkerligen för att erhålla stabila finanser. Och kundfordringarna, de drivs med stor sannolikhet till största del av Juvio-hårdvara och dosimeterförsäljning. Det är vad vi ser. Vad behöver man som aktieägare därmed fundera på? Man behöver fundera på hur stor andel av de här kundfordringarna som kommer att skrivas ner över tid. Vi hade nedskrivningar av kundfordringar efter 2024. Vi hade nedskrivningar av kundfordringar nu i Q3. Och därmed så måste man också fundera på hur sannolikt är det att kundfordringarna övergår i kassaflöde över tid. Och då behöver man också fundera på om Juvio och dosimetrar ska ses och värderas som ett förhoppningsbolag eller som en bekräftad affär. Det blir slutsatsen på det finansiella. Och därmed ska vi gå vidare och prata trovärdighet. Ja, när det gäller trovärdigheten så tänkte jag bottna då vad är bolaget tydligt med vad som driver tillväxten? Och vad är bevisat och vad behöver bevisas framåt? Så vi börjar med, och för att förstå då tydligheten i tillväxten så bör man också förstå bolaget och dess olika ben som det står på. Bolaget står på 3 ben i huvudsak. Det här Daro-förvärvet i England, som jag har beskrivit innan, en stabil verksamhet som genererar ungefär likvärdig omsättning och lönsamhet kvartal efter kvartal. Står i sin tur så har de flera verksamheter, men de har ju bland annat en verkstad och tillverkar UV-relaterad utrustning och säljer det till kunder. Så att det här, återigen, jag är ganska säker på att man förvärvar det här för att förvärva en spelare i UV-branschen, men som redan var etablerad och hade ett stabilt kassaflöde. Därför att det skapar en grundtrygghet. Sen har vi Juvio. Syftet med Juvio är att sälja den här typen av utrustning. UVC-robotar som åker runt i sjukhussalar och därmed dödar bakterier. Och det här är en affär som ser ut att växa då. Det såg vi inte minst i Q3 med en jätteaffär där sjukvårdskunder uppenbarligen använder tekniken för att säkerställa desinfektion i sjukhusmiljöer. Och sen har vi den här dosimetern som är det stora samtalsämnet när man pratar om bolaget. Att det är den som ska revolutionera intäkter och lönsamhet. Man behöver förstå de här 3 benen. Om vi då tittar på Q3-rapporten, hur produktmixen såg ut, då ökade ju bolaget sin transparens i produktmixen. Och Daro då, 21 miljoner. 243 miljoner i den här Juvio-affären med robotar. Och så har vi då kvarstående dosimeterförsäljning på runt 30 miljoner. Så ser produktmixen ut. Så när man pratar mycket om de här dosimetrarna så behöver man väl förstå då att det är en relativt liten del på den omsättningen som var i Q3 som är faktiskt dosimetrar, utan det är hårdvaruutrustning som går. Och därmed så väcker Q3-rapporten frågor kring Q1 och Q2. För där vet vi inte produktmixen.
Så då tyckte jag att det var anledning att gå tillbaka till både Q1 och Q2, analysera dem i detalj och sen se vad om Q3:ans nu ökade transparens bekräftar det vi ser i Q1 och Q2. Så det är för att liksom reda ut de här frågetecknen. Och om vi börjar med att gå tillbaka till Q1. Så mycket text här, men jag har ju jag laddade in också Q1 i en AI i kombination med att titta själv för att få en helt oberoende uppfattning från AI om hur ser produktmixen ut i Q1. Och då säger AI då att Q1 var drivet av desinfektionsdosimetrar från Likang med en hög indikation. Det var drivet av UV-härdningsdosimetrar till Henkel, en medelhög till stark indikation på det med textstöd. För det finns inte så mycket finanser att luta sig mot, utan det är texten man får förlita sig till i rapporten. Och sen har vi hårdvara Juvio. Och här nämns 100 devices som en leasingmodell, inte försäljning, men indikationen är låg att det skulle vara det som driver försäljningen. För råvarukostnaderna är extremt låga, kapaciterat arbete är fortfarande lågt. Så vi har ingen indikation på att det är någon Juvio-produktion som byggs upp här, även om det står om de här 100 UVC-desinfektionsenheterna. Och så står det i text uttryckligen i rapporten att båda projekten Henkel och Likang genererar intäkter på återkommande basis och volymerna ökar. Så därmed, hela texten i Q1 är laddad med formuleringar som stärker caset att Q1 är drivet av dosimetrar både inom härdning och desinfektion. Vi går till Q2. I Q2 så har vi väldigt stark indikation att det är härdning som driver. För vi ser en finansiell indikation på att man har både volymer och prishöjningar. Och textindikationen i rapporten är väldigt stark. Att man har especially strong progress, global launch och first batch production. Så att det skulle vara härdning som driver Q2 är vad vi kan anledas att tro när vi läser Q2. Desinfektionsdosimetrar från Likang får en medelindikation eller ganska stark indikation här då, på texten att det är regleringsdriven marknad och expansion. Och sen har du hårdvara som ger en låg indikation utifrån att göra en textanalys och en finansiell analys av Q2. Och då säger man också med Henkel så diskuterar man fortfarande en global distribution, men man har fokus på att sälja produkten på marknaderna och inväntar en global launch. Och så säger man också att den här härdningsmarknaden är mycket större än annan verksamhet och man har sett especially strong progress i Q2. Så här kan man ju se då, och även Montega i sin uppdragsanalys, de höll ju fortfarande på då, och då de satte igång kan man säga, efter Q2 ordentligt. Så skriver de om försäljningen och att den är driven av robust dosimeterförsäljning genom alla affärsområden. Så det är vad vi fick känslan av efter Q2-rapporten. Men sen går vi till Q3 och så tittar vi i den där man har ökat transparensen. Och då visar det sig att härdning, det står bara för 1,7 miljoner av omsättningen. Men däremot så ligger nästan all omsättning här i disinfektion, i omsättningstillväxten. Och dessutom så har man ju varit väldigt generösa med att berätta för oss vilka som är de 10 största kunderna. Och då går det att lista ut att den största kunden hittills i år är en europeisk distributör av desinfektionssystem till hälsovårdssektorn på 243 miljoner, stämmer ju exakt med Moviomed-affären. Och sen har vi den här, Asien, Likang är ju kinesiskt. Leading distributor of a variety of disinfection products. Ja, då får vi matcha den mot Likang. Vilket gör att vi har 3 stora kunder här i Nordamerika som är distributörer av desinfektionssystem, jobbar inom UV Healthcare och så vidare. Så då har vi närmare 300 miljoner här som har gått till Nordamerika inom desinfektion. Alltså vi hittar inte härdning på listan överhuvudtaget. Men något annat väldigt relevant, det är om vi tittar på de här 2, 3, 4 i listan, så summerar det till 291,5 miljoner
och då finns det en notis om att betalningsvillkoren kopplat till dem är att de ska vara betalda i första och senast andra kvartalet 2026. Det betyder att, och här uttrycker man det som att det kommer påverka kundfordringarna stort fram till dess då. Det går ju också att vända på det och säga att vi kan förvänta oss ett väldigt starkt kassaflöde från de här 3 affärerna i Q1, Q2. Men det vi sökte, det var ju faktiskt evidens för produktmixen. Och det hittar vi inte speciellt mycket kring. Däremot så hittar vi till exempel att det har varit ökad försäljning av utrustning. Och man skriver väldigt mycket om disinfection devices. Men det blir inte explicit så att man skriver om volymerna kopplat till det. Men man skriver att man har Juvio har över 10 olika leverantörer. Man skriver att under sista året så har man haft en signifikant ökning. Och dessutom så får vi fram här att under 2025 har man sålt miljoner av dosimetrar. Och då måste man börja räkna. Räknar man på miljoner dosimetrar, säg 2 då kommer vi till x antal miljoner. Kanske att det är 50 kronor per device eller mindre. Och då blir ju det kvarstående beloppet kopplat då troligtvis till devices. Gissningslek på datan. Men miljoner dosimetrar, det är ju, man hade ju skrivit 10-tals miljoner om det var det. Och är det miljoner, då är det en stor del av mixen som inte är dosimetrar. Likväl som man skriver här att man sista året har sålt desinfektionsutrustning. Så det föranleder oss väl att tro att det finns en hel del hårdvara. Men vi tvingas spekulera, så låt oss ändå titta på vad vi faktiskt kan få bekräftat. Vi måste lita på att Likang då handlar om dosimetrar i Kina, och då har vi 94 miljoner dosimetrar i H1. Huruvida vi har hårdvara eller dosimetrar får vara osagt. Det är inte tydligt, och bolaget har ju dessutom valt att inte kommunicera det. Och det i sig är ju ett orostecken. Därför att om man inte kommunicerar så döljer man ju troligt något. Så här behövs bättring. Och ska vi prata trovärdighet så handlar det om bolagets kommunikation. Och historiskt sett under året så har man ju bara fokuserat på att presentera hur stark omsättning och vinsttillväxt man har. Vilket än så länge kvarstår då att bevisa i termer av kassaflöde. Men marknaden har ju uppenbarligen trott på det här och tyckt att det ser relevant ut. Och sen har ju någonting hänt här när kursen har dykt, som vi alla känner till. Och då har också bolaget svarat på det. Man har gett en uppdatering efter kursfallet om finansläget och säger att man då förhandlar i Kina med potentiella ordervärden på flera 100 miljoner. Det här är ju väldigt hög svansföring om det skulle vara brister i det här. Pengar på väg in har bekräftats i rapporten. Nya förhandlingar, men vilka betalningsvillkor vi har i de eventuella affärerna, det vet vi ju inte. Så det är ju en mix här av budskap, men bolaget är ju ganska kaxigt, för de pratar också om syntetiskt återköpsprogram för aktier. Och jag får många frågor. Vad är syntetiskt återköpsprogram? Och då tänkte jag förklara det så enkelt jag kan. Jag tänker ta en liknelse. Återköpsprogram. Ja, fröken här delar ut kakbitar till alla barn. I ett traditionellt återköpsprogram så köper hon tillbaka en tårtbit från ett barn som har slutat i klassen och delar ut den till övriga i aktievärlden. Då så hade man smulat sönder kakan, och då upplever alla barn att deras kaka är mer värd. Kakor köps upp, försvinner, och de som är kvar betyder mera. I ett syntetiskt återköpsprogram så går de fram till ett av barnen och säger: du får de här pengarna om du lovar att inte äta din kaka och inte heller sälja den. Så det här barnet isolerar sin kaka, men tar även pengarna och köper någon annans kaka som den heller inte rör. Och på det här sättet så kan barnet då köpa fler kakor. Den första kakan ligger låst som att den inte längre är i spel.
och ingen kaka har tagits bort från bordet. Alltså inte färre aktier, men någon låser in aktier och det är det som utgör ett syntetiskt återköp. Regleras därmed genom ett avtal. Ja, och det leder oss in på värderingen. Varför kan uppdragsanalytikern Montega inte längre värdera bolaget? Samma Montega som gör en analys, sätter 120 kronor i riktkurs, höjer den till 125, höjer den till 170, höjer den till 300 kronor och helt plötsligt inte är med i matchen längre. Jag var kritisk till Montega från början. Jag sa att de inte har bottnat betalningsformen, de här kundfordringarna, de har inte bottnat teknikskiftet, acceptansen i dosimetrar. Det var mycket jag gnällde på i Montega-analysen och det var också det som gjorde att jag lämnade innehavet när jag tyckte att bolaget blev övervärderat. Det är bra att läsa på själv. Nu har alltså Montega återigen då kommenterat att man inte tar upp sin bevakning i termer av riktkurs. Man berömmer Intellegos operativa framsteg, men man skriver också att det kvarstår en betydande osäkerhet omkring bolagets finansiella rapportering och resultatkvalitet. Så man tycker helt enkelt inte att man kan räkna på det här. Och jag tycker att det går inte att värdera bolaget på EBIT med kundfordringar på 500 miljoner. Jag vill inte på något sätt bidra till andras beslut kring risk. Så att jag tar en försiktighetsprincip och avstår också från att ge en gräns för när jag tycker att aktien är köpvärd och framtidskurs. Vad jag däremot har gjort är att jag har tittat på vad skulle vara en rimligt diskonterad nulägesvärdering. Och då tittar jag på Daro som jag pratade om har en värdering som skulle kanske kunna ligga här nere någonstans. Ni som kan mina bubblor hänger med på det här. Jag tittar på rörelseresultat i relation till börsvärde. Och då kan jag titta på Daro och deras lönsamhet. Och så kan jag sätta en värdering på det. Du ser, då hamnar ganska långt ner här nere. Sen kan jag titta på Juvi och dosimetrar och rensa det för kundfordringar. Vi får ju ändå in affär, även om vi har risk i det här. Och sen så kan jag lägga till lite kassa, för vi har ganska mycket kassa. Och så kanske man kan ge en viss premium för det som de faktiskt är på väg att göra. Det vill säga man kan sätta en multipelvärdering, precis som i vilket förhoppningsbolag som helst, förutsatt att det här kommer lyckas. Men det man ser här är att vad bolaget kommunicerar i den här EBITen för 12 månader rullande i relation till vad en sån diskonterad värderingsmodell skulle kunna ge, så blir det en ganska stor diskrepans. Och det är det här som gör att det är svårt för Montega också att värdera bolaget. Och jag skulle vilja hävda nu att nu blir aktieägarens egen riskbedömning. För du har en jättestor uppsida om alla kundfordringar blir kassaflöde. Och det finns gott om kapital för den här resan framåt. Samtidigt som det givetvis finns risker. Och mina studier, de säger det här. Att jag har bottnat tekniken. Teknologin är relevant. Om jag tittar på patent, tillverkningsprocess, test och verifiering, R&D. Alltså det finns ett use case inom UVC-desinfektion. Även om marknaden ännu inte är reglerad. Och jag har gjort en global kartläggning av det. Det finns ett use case för härdning. Men det är ännu inte bevisat i försäljningen. Och tittar vi på risker. Ja, bolaget har kommunikationsbrister. Vi har en teknik som testas av kunder. Men vi vet ännu inte hur den används eller förbrukas över tid. Och det skulle kunna vara en risk att den inte gör det då. Och så har vi svagt kassaflöde och höga kundfordringar. Det konkluderar för idag. Jag köpte in mig tidigt i det här bolaget på 9,90. Sålde på runt över 170 kronor och de sista aktierna på 200 kronor när jag tyckte att bolaget blev övervärderat. Jag kom tillbaks med ett litet innehav. Jag har fortfarande ett väldigt litet innehav kvar för jag vill fortsätta bevaka det. Jag tycker det är spännande och jag kommer gärna tillbaks med riktkurs när det finns förutsättningarna att göra det. Hoppas verkligen att det här lyckas, men var försiktig där ute och titta över caset. Du ska sova gott med den portfölj du sitter med.